Och då så startade en av Sveriges mest framgångsrika och fascinerande musikkarriärer. Med mega hits som Crucified, Obsession och Give My Life så fick de fans över hela Europa. Och nu är originalmedlemmarna samlade igen för första gången igen. Alexander Bard, Jean-Pierre Barda och La Camilla Henemark med melodi nummer ett, Rockin' the Ride. Text och musik, Alexander Bard, Jean-Pierre Barda, Henrik Wikström, Andreas Örn och Per QX. Tid för Army of Lovers! Efter 20 år och mycket terapi har Mumina återuppstått. Army of Lovers är tillbaka. Det finns gott om artister numera som gullar med HBT. Army of Lovers är HBT. Bögen. Flatan. Transan. Vi är bara lite konfunderade om vem som är vem. Melodi nummer ett. Rockin' the Ride. Army of Lovers.